Vad fan är du? Hallå, det är inte som att säga det ut, Lars. Det är inte som att säga det ut. Men det hade gått för din vän och jag ville bara värma honom. Men du är ju odragen ju. Med tomten. I'm out of here. Jaha, gott för det bara du och jag då. Lugna lite.